Laila Bagge bryter tystnaden om uppbrottet, så är relationen till exet Khoros idag. I april tidigare i år gick Laila Bagge och Khoros Kananian skilda vägar. Nu berättar Laila om hur relationen mellan de två ser ut idag. Det var år 2015 som tv- och radioprofilen Laila Bagge, 51, och Khoros Kananian, 33, fann varandra. Under en kväll på Stockholms restaurangen Ris träffades de för första gången, och resten var historia. Men för bara några månader sedan nåddes vi av det chockerande beskedet att de två valt att gå skilda vägar. Laila Bagge och Khoros beslutat att separera. Det var i april tidigare i år som Laila själv gick ut och bekräftade beslutet. I ett Instagram-inlägg skrev hon då: "Kära ni, vill att detta ska komma direkt från mig. Jag och Khoros har haft 9 underbara år tillsammans, nu är vi i en ny fas, sedan en tid tillbaka har vi bestämt oss för att gå skilda vägar som vänner. Uppbrottet kom efter att paret haft en kämpig tid med renoveringen av deras hus som de satt igång med 2022. Det rörde sig bland annat om fuktskador, mögel och en bit berg som gick in i huset." Laila Bagge nya ord om uppbrottet, så är relationen idag. I en intervju med Expressen berättar Laila om hur relationen till ex-pojkvännen ser ut idag. "Jag och Khoros har brutit. Och vi är vänner. Det är inte mer än så. Vi fick 9 fantastiska år tillsammans och vi är fortfarande vänner", säger hon och fortsätter: "Ibland blir det så. Jag Anders, Bagge, Reds anmärkning, bröt också för 25 år sedan och vi är också vänner." Laila menar att för henne är det inte något konstigt att vara vän med sina ex-partners. "Det där med att vara kompis med ett ex. Jag tror att det i mina fall handlar mest om hur det tog slut. Tar det slut på ett sätt så att båda kan vara vänner så är det inga problem.